läste att ni hade skaffat en fotbollskanal. Ni kan ju inte spela fotboll. Från och med idag har vi ett nytt ansikte, Neo. Tja! Nathalie! Oj, de nya Predator-skorna, snygga ju! Oj. Just eftersom de här är anpassade till framförallt offensiva spelare, så kan ni göra den här utmaningen. Olle! Våran challenge, 5-in-1! Och den kommer innehålla det här. 5-in-1 betyder då att vi kommer köra 5 olika avslut. Och vi kommer börja med att vi skjuter med fel fot stillastående. Och efter det så kommer du möta en försvarare i en så kallad hockeystraff och göra mål. Och efter det ska du göra mål på rullande boll. Sen får du en boll över huvudet, dra till på första tillslaget, rakt in i mål! Och det sista avslutet, mina barn, det blir volley. Ska du vara med? Jag tänkte det. Nej! Du får ju ta emot mig! Amanda, du börjar. Otroligt! Är vi redo? 3, 2, 1, tja! Kom igen, Amanda! Rullande! Gå till! Amanda fick alltså ett mål gjort, alltså en poäng, men hon har faktiskt 23 sekunder bra tid. Här. Vad är det? Kadan. Tack! Är du redo? Stäm och alldeles 3, 2, 1, kör! Här! Kom igen nu! Hårt! Det var inte bra någonstans. 27-56 för Olle. Har ni något tips nu då? Absolut. Tro på dig själv. Försök ta det lugnt även fast man ska springa snabbt. 3, 2, 1. Fel fot också! Kom igen då! Förlåt! Tiden då? Snabbast! 21.59! Det är bäst hittills! Då är det dags för den stora Mapadax som har en högerdoja som får... 1, 2, 3, gå! Väldigt fort! 1, 2, 3, gå! Vad var det? En tid på 23:66, Rasmus. Det är bra. Mycket styr. Nu är det som jag som bestämmer. Jag börjar när jag vill. Det var ingen bra. 25:75 var tiden. Men då har jag lite fram resultatet, ursäkta mig. Alla fick 2 poäng var, utan Amanda som fick 1 litet. Men den som hade bäst poäng var alltså en... jag vet inte vad det är, men det är Nathalie som vinner! Vilken debut! Jag vill tacka... Det var inte jag. Tack. Det är nu ni ska köra den här avan. Nu ska vi prenumerera. Varsågoda, nu! Glöm inte att prenumerera. Men vad är det? Likea det här om ni tycker det är underbart! Och kommentera vem som är bäst! Det skär!